Nu ska vi börja och titta lite på syror. Det finns ju många syror som du är bekant med, både från din omgivning till vardag och i kemin. På kemin har du säkert stött på saltsyra, som ju egentligen är en vattenlösning av vätekloid, och svavelsyra, H2SO4, som också den finns i vattenlösning. I läskedrycker och liknande så har du ofta kolsyra, som både gör vattnet surare och som leder till att det blir koldioxid som frigörs som gas. I en citron och i en del matlagning hittar du förstås citronsyra, som är den också sur. Och ättiksyran, som du har i vinäger och ättika för inläggningar. Sådana här syror. Men du, vad är syra? Du vet ju att det smakar surt när du smakar på de syrorna som inte är farliga att smaka på. Kolsyra, citronsyra, ättiksyra. Men vad är de egentligen? Ja, vi kan ju titta på vad som de reagerar. Och det finns ju faktiskt naturliga pH-indikatorer. Till exempel blåbär. De är faktiskt röda vid lågt pH och blåa vid högt. Och går pH ner ordentligt, då avfärgas de ganska mycket. Så det är ett tips när du får fläckar på huden eller sånt av blåbär. Tar du lite någonting surt, då avfärgar de. Man har ju pH-indikatorer annars också. pH-skalan, som du säkert kommer ihåg, den går ju från 0 till 14. Och man säger att vid 7, då är det neutralt. Under 7 är det surt och över 7 är det basiskt. Och här ser du pH-indikatorn bromtumolblått, som också förkortas BTB. Och den här ser du längst till vänster, så är den med surt, då är den gul. Är neutralt så är den grön. Och är basiskt, då är den låg, när pH är över 7. Vad är det andra egenskaper vi har? Jo, de reagerar med oädla metaller. Om vi lägger ner en bit magnesium, som är en oädel metall, i en saltsyra, då kommer det börja bubbla. Och vi kan, sätter vi en tändsticka till, ja, då ser vi att vi får en tjoff som tyder på att det var vätgas. De här är alltså väteutdrivande. Reaktionen som sker, det är att magnesium reagerar med saltsyran och vi får magnesiumklorid i vattenlösning och vätgas. Vi kan också skriva det här med jonerna, och då får vi det här med att magnesium, vätejoner, kloridjoner, magnesiumjoner, kloridjoner och väte. Vi har ju faktiskt två ämnen där, kloridjonerna, som inte händer någonting med. De reagerar inte. De är så kallade åskådarjoner. Och åskådarjoner, de kan ju faktiskt stryka för att förenkla reaktionen ofta. För att bara tydligare se vad är det som egentligen händer. Och då får vi reaktionen längst ner när vi tagit bort dem. En annan sak med syre i vattenlösning, det är att de leder ström. Om vi tar vanligt vatten och ledningsprovare, då händer ingenting. Tar vi ättiksyra, då lyser det lite grann, men inte lika särskilt kraftigt. Lägger vi däremot saltsyra, som är en stark syra, då lyser det mycket kraftigare. Och det här har ju att göra med att det är mer joner. Den svaga ättiksyran, där är det bara lite joner. Medan den starka saltsyran leder till att det är mycket joner. Och därmed så lyser lampan kraftigare. Ättiksyra förresten, den har ju formen CH3COOH. Strukturformen, om du ritar den, ser ut så här. Och det är ett H där längst ner vid nedersta syret. Och man förkortar ibland HAC. För det är en acetatjon med en vätebunden till. Den här kan ju tappa en proton. Och då får vi CH3, CO-. Strukturformen ser du där. Och den acetatjonen, den skrivs ju AC-. Och det är ju faktiskt så, som vi såg nu, att surt ämne, de avger en proton. Och då bildas en oxonium-jon.
Det här alltså H3O plus oxonionjoner. För fria vätejoner, det har vi inte i vatten, utan vi har oxonionjoner i vattnet. Och proteolys, det är ju en reaktion där någonting släpper en proton till vatten. Och då får vi då H3O plus. Det står H2O plus där, men det ska vara H3O plus. Och tittar vi på reaktionen med ordentligt, så ser vi här en proteolys med där vätejonen går från ättiksyran till vattnet. Vi får acetatjon och en oxonjon.